Yo aller au bar vers Fiplan Plassel, au Viscarias Gambia. Yo, Viscarias Gambia. Il faut aussi un avis flamme et Gambia, tout ce qu'il y a film. Il y avait tout ça. Quand c'est comme un film. So we have. Fill all your rocket fuel. Fill all your fuel in the taxi. What's mama do? Yay! Ja, vi ska visa när vi går. Så jag ska visa, förlåt jag filmar inte taxi. Där går Gambia, där uppe. Okej, vi måste gå 7:35, jag skojar inte. Vi måste gå. Jo, vi ska gå 7:35. Men vilken gate? Se då. Vi ska gå 7:35. Va? Och the gate? Kan vi inte gå nu? Men du kommer inte veta vilken gate det är. Så. Vi ses senare på flygplanet. Oh my god. Bort. Hej! Och vi ska gå till flyget. Till Gambia Express. Så vi ska gå snabbt. Så det står 12-28. 12-28. Och där är det. We have to go. We have to go. Oh my god. Ooh. Hey Musa. Hey. Do moonwalk. I'm from the Tesla. Tesla. Hi. Oh my god. Niagara. Musical.ly Vi ses senare när vi flyger. Hej. Vad är 17? Hej. Så 17 är sist. Men lägg av. 17 är sist. God, jag tror att den där väskan är lite tung. Lite tung. Boy, calm down, man. 7 timmar vi ska sova i flyget. Okej. Det var bra. Vad tycker du? Det är 7 timmar. Okej, vi ses när vi flyger. Flyg jag har avbrutt. Men jag visar er, där är Gambia. Kan du se? Banjo, nummer 17. Där. Där ska vi gå. Japp. Oh my god. Åh, snabbt. Du är den vita. Alla vill gå Gambia. Vi går in. Hey Musa!
Fram i Gambia och jag vill säga tack ni kollar på det. Och jag ska, om jag fixar min mobil, jag kommer filma mer. Ja, jag kommer filma mer. Ni får se. Jag kommer filma. Men förlåt, jag missar. Jag gjorde inte fick plan filma. Och när vi framme eller visar bilen. Så nu är jag här. Min pappa kommer imorgon, så han kommer hämta oss. Vi ska bo som heter Senne Gambia. Så vi måste gå.